man, när man liksom träffar en sån här liten krabat, då vill man ju prata lite så här, eller hur? Vad heter det? Hon, han. Freja. Det är Freja och jag heter Monica. Så då pratar jag så här, det är ju lite babyspråk. Ja. Så vill du ha en cigg och så? Vill du röka? Ska vi ta ett blås, du och jag? Men vad pratar, vad kan du prata med katten om? Men vi kan gå runt i lägenheten tillsammans och städa. Du och jag, och du hårar, jag plockar upp dem. Vill du ha sushi till lunch? Okej. Okay. Vad är du ser i David? Som luktar illa, eller? Åh, herregud.